Nu ska använda prioriteringsreglerna för att namnge mjölksyra. Och det jag börjar med att göra det är faktiskt att rita upp mjölksyra. Jag har CH3. så Jag har C, ett H där, ett H där, ett H där. Och Sen har jag C som binder till ett H. Sen binder till ett OH. Och som binder till ett C som binder till ett dubbelbundet syre. Och som binder till ett O där. Och vad är det för någonting som jag har här då? Jo, jag har ju lite grann olika saker. Jag har här borta. Så här borta så har jag en karboxylgrupp. Så jag har en karboxylsyra. Och sen här borta så har jag OH. Och vad är det för någonting? Jo, det är ju så att jag har en hydroxigrupp där. Det är en alkohol. Så... För att namnge den så måste jag ta och numrera den här molekylen. och Jag numrerar från karboxylen. Då. Där har vi ett, där har vi två och där har vi tre. Så då har jag en hydroxigrupp som finns då på kol nummer två. Så att jag skriver två hydroxi. Och sen så har jag propansyra. Alltså en karboxylsyra med tre stycken kol. Det blir ju en propansyra. Så jag har två hydroxipropansyra. Sådär.